Chito trycker sig fram, får en ny möjlighet, spelar in och Mansia Mina med sitt andra mål. Den bollen satt där den skulle. Uppe i krysset bakom Hampus Elgan. Här var det ingen tvekan. Hans första mål i matchen gjordes ju med minsta möjliga marginal, men här bombar han upp bollen. Och väldigt osjälviskt måste vi säga ifrån Daniel Moshito, som ju hade ett nästan lika bra läge själv, men som valde att spela in mot Rickson Mansia Mina. Här ser vi passningen. Och första touchen lurar ju Terzic. Här hade han kunnat skjuta. Valde alltså att spela in. Och den bollen skickar han upp med kraft i nättaket. Fin aktion ifrån Rickson Mansia Mina.